Stockholm är vårt resmål, dit vi på spåret just for. Staden som massor av skämtor vi alla på västkusten tror. På banker av pengar man tvättar, så slanten blir skinande bland. Om allt detta strax vi berättar, ja nu går vi in på en band. Om allt detta strax vi berättar, ja nu går vi in på en band. Jaha, vad ska jag ha för papper här då? Jo, du får fylla i den här ansökan. Och så kommer du tillbaka hit sen med den. Skriva där. Kontohavare, personnummer. Oj, ja det var många. Sen var många grejer att fylla i, men jag tror jag ska klara det faktiskt. Nej men! Kära någon då. Kära någon då. God dag. Välkommen. Ja, välkommen. Nej, jag menar, god dag, herr bankdirektör. Jag är lite upp och ner, förstår ni? Min man har gått bort. Och jag är faktiskt bankkund sedan många år på den här banken. Och nu har jag letat och letat i papprena. Och då hittade jag en massa pengar. Och jag tror att de här pengarna, de har min man tänkt sig till våra barnbarn. Så nu skulle jag vilja sätta in dem på deras konton. Jaha. Nu är det lite problem, för de här pengarna är lite gamla, så de gäller inte längre tyvärr. Och kära någon då? Jag är hemskt ledsen. Men vad är det ni säger? Och sen ser jag i våra system här att vi har inte fått något svar på våran förfrågan om verklig huvudman. Och kära någon då? Så vi kan inte riktigt betrakta er som en välkänd kund i banken, och då kan vi inte ta emot kontanter hur som helst. Kära någon. Jag är väldigt ledsen, men du får nog ta de här pengarna till någon annanstans. Riksbanken eller något kanske. Jag är väldigt, väldigt ledsen. Och kära någon då? Se det för kärring. Du, ja. Jag vill ha de här stålarna tvättade till imorgon bitti. Så mycket pengar till imorgon. Ja, är det något problem eller? Kära någon då? Om du vill låna en summa och inte har någon besparing och är en urgammal gumma, då får du här vår förklaring. Dina juveler får skrotas så bankens vinst inte hotas. Panta mera, jag måste panta mera. Panta mera, du måste panta mera. Men är det fett på ditt konto, du vill med skalbolag meka, då har vi lösningar pronto. De heter Mossack Fonseca. Det är ju självklart att skatten, att jag vill undvika skatten. Ful deklarera, så kan du vinster maskera. Skatter blockera och kapitalet dubblera. Pank aldrig mera, nej aldrig panka mera. Slantar blir era, de är på lagtrixen fena. Nej, men hej. Hej, hej. Det finns en ledig tvättplats här, det är bara att sätta sig. Tack. Hej, hej. Vad är klockan? Ja, helt säkert efter 3 i alla fall. Ja.
Det är först då det brukar bli fullt här i källaren på banken. Ja. Ja. Ja, jag får väl hälsa förresten. Johan från Danske Bank. Hej, Bittan från Svenske Bank. Ja, hej. Jaha, vad tvättar ni? Ja, vi tvättar via Estland vanligtvis. Och ni? Nej, vi kör på det mer traditionella sättet via Caymanöarna. Jaha, ja. Och vad tvättar ni? Va? Jag? Ja. Nej, jag jobbar med pensionsfonderna och kämpar med att få ner krympa det här så kallade bidraget till pensionärerna. Och så jag kan öka avkastningen till ägarna. Men det har ju blivit nästan till omöjligt nu när vi använder oss av postlådeverksamheten. Jaha, men varför då? Vi använder oss av Postnord. Ah, men är inte det ett väldigt bra sätt att få penningtransaktionerna försvinnande bra mellan alla postlådorna? Ja, precis. Om du ens kommer fram. Men du, vad använder ni för metod för att få era pengar rena? Ja, vi kör på Vanish. Via? Via vad då? Ja, men via Estland. Jaha. Ja. Vanish. Då måste pengarna bli alldeles vita. Ja, det är klart. Försvinnande vita både för Skattemyndigheten som för Finansinspektionen. Vi har allt på rätt plats, alla regler är fast som jag sa när ni ringde idag. Vi tvättar så bra. Och vi tvättar så bra. Vi har gjort upp med alla oligarker att Estland används för tvätt. Talat om att Sverige är ett rent land så att de flesta har vett. Och ni går omkring och tror jag är förtvivlad att inspektionen oss fick. Men jag är säker på att inget upptäckt. Och om ni nu vill veta hur vi gör det och hur vi lyckas med det och ta hjälp av länder som mellan fingrar ser. Och inga regler har för det. Tvättar pengar var dag. Ta hjälp av skalbolag. Inget känt obehag. Sälja tjänster och sen köpa hem dem igen. Inte jag, vet ej vem. Har min banker sin fred och min vänskap är bred. Så bättre kan ingenting vara. Vi tvättar så bra. Men ibland är det svårt inspektera och fälla på felen. Hitta listan som visar på brister och själva problemen. Tvättar pengar var dag, ta hjälp av skalbolag. Inget känt obehag. Sälja tjänster och sen köpa hem dem igen. Inte jag, vet ej vem. Har min bankräns i fred och min vänskap är bred. Så bättre kan ingenting vara. Vi har allting på plats som jag sa när ni ringde idag. Vi tvättar så bra.